här är en konst, det är en konstig grej egentligen, men den är lite flummig nu. Så här, jag det finns ett bidrag i år som jag verkligen hatar överallt annat. Oj. Överallt annat i Melodifestivalen. Ja. Men är det i finalen? Nej, det är den absolut inte. Och det är de här fyra brudarna, Timotej, med dagspel och ska se så här sexiga ut. Jag känner att de är så här, jag stör mig på att alla är blonda. Jag stör mig på att det är så ariskt hela det här numret. Så att jag kan inte hjälpa det. Jag stör mig jättemycket. Så jag började YouTubea. Kolla så här, vad har de gjort de här tjejerna? Hittade ett litet klipp när de sjunger den här gamla Thomas Ledin-låten Dina färger var blå. Mm. Så att, kan vi inte bara kolla lite på det? Det kommer en slutkläm på det här. Mm. Vi kollar. Mm. Ja, vi... Firmagig kändes det som. Ja, det var för KDU. Det var för KDU. Jaha, ja. Oj. Mm. Och vet du vad, vi måste ta en cliffhanger på det här. Nej, men jag tar den. Okej, du tar den. Okay. Vad bra. Nej, men då kom jag in på det här så tänkte jag, den här låten, den är bra. Mm. Den här gillar Martin Björk, tänkte jag. Då kom jag in på det. Ja, just det. Det är ju den där reklamlåten till Pripps Blå. Och vem medverkar i den? Mr. Björk. Om inte Mr. Björk. Yes. Och nu tittar vi på den. Nu? Ja! Eller när vi kommer tillbaka? Nu! Nu! Men du måste säga vem av er som hoppar som är du där. Men allvarligt, alltså, tar ni, klipper ni inte med hoppet? Det berömda hoppet som alla pratar om. Var det du som hoppade? När vi tre hoppar från bryggan. Jag såg inte att det var du. 6 grader kallt i vattnet. Det var ju liksom... Var det 6 grader? 6 grader, ja. Det var inte roligt. Men vart vill du komma med det här då? Jag tyckte det var så kul bara att jag, så här, jag skulle dissa Timotej och sen helt plötsligt komma in på dig i den här dissen fast jag hissar dig ändå. Jag vill inte komma någon vart. Jag bara tyckte att det var så kul att se dig i så här långt hår. Och jag minns dig väldigt väl från liksom din modelltid. Du var med mycket i Veckorevyn, minns jag. Ja, det var jag faktiskt. Ja. Du var jättesnygg. Tack så hemskt mycket. Det här är Vakna med The Voice. Live i Kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop.